i Finland och på Hanken? Jo, men jag trivs jättebra, både i Finland i stort men också i Hanken i synnerhet. Finland är inte så annorlunda än Sverige och det mesta går att ordna på antingen svenska eller engelska. Och dessutom Hanken, en väldigt internationell högskola med studenter och fakultet från hela världen. Så som svensk så känner man sig mer än hemma och välkommen här.